Jo, väl. Komna till en ny video. Idag tänkte jag köra ett spel som heter Gangster Vegas Mafia Gami. Jag tänkte titta om jag hittar lite flygplan. Jag har inte hittat planen än. Jag dog precis av att jag blev ihjälskjuten av en rofolis för att jag hade snott en bil som var värd flera miljoner. Så blev jag 5 stjärnor efterlyst och så dödade en helikopter mig och allt det där. Det är en sak som jag kan. Som kanske är en. Nej men. Det, jag trodde att minipassmappen skulle aktiveras. Och det där. Ja, nu aktiveras. Här ska det vara en flygplats. Med massa militärer på. Oj då. Det där var inte minipassmappen från Picadollen. Personerna är rätt lite jätte. Korker, för de blir inte rädda när man siktar på dem med pistolerna. Om vi inte hittar de där flygplatsen. En massa hilks. Are they coming? Det kommer alltså hilks. Eller vänta lite, vi ska titta lite på lite andras. Vi ska se om vi hittar lite. Så. Här var det avspärrning. Jag förstår inte varför, men det är i alla fall det. Har vi någonting coolt här? Varför spärrar de av för? Är det för att hindra drillers? Men jag är ingen ond människa. Nu ska vi faktiskt gå av här. Oj då. Jag kommer på taket. Jag är kameran på taket. Oj, jag ser faktiskt någonting. Ish, skit i det där. Man kan hoppa fallskärm i det här spelet. Fast jag vet inte om det finns någon mening med fallskärmshoppning. Ifall det inte finns flygplan och helikoptrar. När man, eller man kan ju såklart köpa. Det vet jag att man kan, men... Hur ska vi komma av här då? Jag vet inte om det här avsnittet kommer bli jätteroligt. Men det bara blir en massa... Jag ska titta lite på kartan var jag är någonstans. Det är folk som inte vet om det är sant. Men jag har hört av några på en video som sa att det skulle finnas någonstans här. Vi kan åka dit och se om den ligger där. Jag tittade faktiskt på idag. Idag är det lördag. Det är lördag. Det är inte lördag kväll. Det är lördag. Visst. Titta. Ja, det är på morgonen. Klockan är 14. Klockan är 14. Aj! Det där, jag var olagligt jag kör. Var olagligt jag kör. Oj då, nej! Jag såg inte den där. Om vi hittar planet idag så ska vi faktiskt tänkte jag faktiskt att vi skulle flyga med det ganska mycket. Det som är jobbigt i det här spelet är att man måste betala pengar. Såna här spelpengar för att återuppstå. Fast någon gång så hade jag inga pengar åter. Och då fick man återuppstå gratis bara för att man inte hade något. Desto mer pengar man har, desto mer måste man betala för att återuppstå. Om man inte har några pengar, då behöver man inte betala några pengar. Det här avsnittet. Om jag inte hittar flygplan, om jag inte hittar flygplan på det där stället så kan så vet jag inte. Den där kundvagnen där är ingenting man kan gå in i. Det är någonting man kan köpa en affär i det här spelet och sen låter man och så har man den liksom och så får man pengar på
på en speciell tid. Så det är väldigt bra. Och man har mycket... Oj, här har vi flygplan. Och har vi någonting bra? Oj, det där var inte meningen. Har vi någonting... Jag tror inte att det finns någonting här. Är det där däcket där en moppe eller ett flygplan? Finns det någonting här? Oh, ett plan. Ett, kan jag hoppa in i det och köra iväg med det? Verkligen. Oh, det fanns flygplan. Coolt. Hur är det man kör det här nu? Är det så här? Den, och sen kanske så här. Oj. Ja, jag flyger plan. Oi. Lite svåra kontroller, men de kan vi nog klara. Flyg, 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 flyg.se. Då vet jag vad det där stället som var. Det var inte en flygplats, det var en militärbas. Så nu vet jag vad man har för nytta av fallskärm. Kan köra uppåt om man stänger av motorn. Flygplanet är roligt att köra med. Loopar. Jag ser loop. Åh, oh, det där lyckades. Nej, jag kraschar ju. Man ska vara högt uppe när man kör en segelloop. Det som är konstigt är när man drar den bakåt så åker man uppåt och när man drar ner så åker man ner så här. Det här är Alparumpplan. Så svänger man. Typ utforska lite på Vegas-staden. Jag ska faktiskt tränlanda. På väg här. Hoppas inte att det kommer ett... Jag ser den där militärbasen som jag förstod. I plats. Bara för att det fanns en sån där hangar. Där. På. Där det skulle stå flygplan. Då var det till för militärflygplan. Fast det fanns ingen. Jag ser den. Och så här ser militärbasen ut. Där körde jag precis över en affär. Jag var där några gånger. Tänk om man råkar hoppa ut här, då dör man nog. Om man inte lyckas landa i vattnet kanske. Det hade varit coolt om man hade kunnat köra FPS mot här. Jag blir alltså inte efterlyst för att flyga över, men jag blir efterlyst för att gå in dit. Va? Aha. Så här ser det ut här. Det stora nybyggda Alparumplan. Som är segerlop. Vad händer nu? Jaha, det där var bara vind. Jag trodde att det var någon som sköt på oss. Oi, planet är roligt att köra med. Kolla här! Vad trevligt att det fanns plan. Det trodde ingen. Så vi kör för det där av snippsjukan. Jag ska se om jag hittar några helis. Det där är matbutik som man kan gå in. Men man kan inte köpa grejer, det är dåligt.
Det här planet ska vi kunna landa på vatten faktiskt. Jag ska testa med vatten. Vi nödlandar. Stäng av farten lite, Mose. När man landar är det viktigt att stänga av farten lite. Så att det ska... Sakta ner farten lite också. Backa. Det här planet kunde visst landa på vatten. Kan det landa på land då? Det undrar jag om ni kan. Oj, det är kul att köra med alparumplan! Ja, rumpplan! Oj, jag var nära att krascha med ledningarna. Oj, vad snabbt rumpplan. Där är mitt alparumplan. Se om jag kan hitta lite fler nya plan. Efter jag landat. På land. Jag vet ju faktiskt inte. Jag vet inte fan om det går att landa med det här planet. Eftersom att det är faktiskt ett... Det är faktiskt bara en alpa så att det är inte ny. Den vanliga Jalibrak har släppts nu. Det är inte längre en beta-version. Det var ju tur. Och nej! Oj då, det där gick ju jättebra. Bra plan. Men det är jättesvårt att köra med. Aj! Det där var inte så bra. Men det är ett bra plan som kan klara av så här mycket smällar och sådär. Ah, jag vill komma ut ur det här planet. Jag måste springa till det där stället igen. Oj, det där var ju inte så trevligt. Sätt honom i fängelse. Nu tar jag en bil. Han springer efter. Nej, nu springer han ju mot planet. Den där bilen vill jag fan ha. Den ser snabb ut. Jag gillar sådana snabbbilar på sådana Gangster Vegas-spel. Det här spelet finns på Playbutik faktiskt. Jag vet inte fan om det finns på Steam. Jag tror inte det, för det är inte så bra grafik. Men jag kan inte säga att det är jättebra grafik. Det är lite bättre grafik på Gangster Nev Orleans. Så, har vi någon helikopter? Har vi någon heli? Ja, vi hade helis. Hur kör man den heli då? Jag tror att det är så, kanske som i Block City. Och så är det den där krångliga kontrollen på ett plan. På en heli. Åh, man ser igenom glaset. Fucking coolt. Oj, vilken snabb helikoptern är. Flyg, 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 flyg. Daisy, oj, flyg, flyg, flyg. Jag kan testa att hoppa ut ur helgen. Bam, fritt fall. Jag ska landa i vattnet. Jag ska landa i vattnet och överleva det. Det kommer göra jäkligt ont det där. Hoppas att jag överlever. Jag undrar om jag överlever lite. Lite på slutet där så jag vill att jag faller lite långsammare. Åh, jag dog. Kolla, nu måste man ju betala pengar för att få återuppstå. Det är jävligt dåligt faktiskt. Det är pissdåligt. Egentligen i början när man rör fram spelet så är det faktiskt...
Är det faktiskt bättre att köpa ett någon UC-dus i början så att man inte hinner dö jättemycket och förlora en massa pengar? Hopp. Oh. Vet ni den här? Konichu. Fria. Och det där var inte roligt. Det där var dåligt skit. Oh. Bazooka. På usisar. Oh, jävlar vad coolt. Nej. Jag har råd med en usidus, men jag har inte råd med en usi. Shotguns. Oj, de här var egentligen inte så dyra. Oh, man kan köpa bilar. Den här vill jag ha. Den här vill jag också. Båtar kan man köpa. Oh, den här vill jag ha. Motorcyklar är där. Flygplan! Oh. Det här är bara en bra skit. Ett militärplan. Hyvlighet. Här kan man köpa en heli. För 1 miljon. Det är fortfarande inte lite. Men det här planet var... Oj, det där var jättedyrt. Oj, bra. Åh, man kan bara krafta. Har vi någonting på tanks? Här har vi snipperifläs. Usidusis. Något coolt här då. För något jättebra vapen. Oh, det här är fan bra skit. Oh, den. Jag ska spara den. Man säger så att det ska vara. Jag ska köpa den där. Oh, sorry. Oh my god, jag bara... Det saknas en diamant. Det är en diamant mot en dag. Du är odödlig nu. Nej, för skit är du odödlig. Nej, du har ju... Jag ska se om vi hittar lite mission. Det är lite dålig grafik här. Åh, det där sved skott. Det där skottet sved verkligen. Det finns ett kasino. Men det är svårt att vinna på det. Eman. Runner of the run. Just det här uppdraget har jag kört. Jättekonstigt faktiskt. Är det typ bara terrorattack? Det här kan... Go me. Jag måste knuffa polisen och ändå så blev jag inte efterlyst. Det var ju trevligt att jag inte blev det. Go me ett E-man. Just det, han fanns ju faktiskt i Gangsta New Orleans. Fanns han i. Vad fan är han? Det betyder att... Jag vet inte vilket som är nyast, fast det som är ny... Det som är nyast är en piratskopia. Nej! Måste vara nära Eman. Kan jag skjuta Eman? Här ska man bro... Oj, det här uppdraget har jag kört. Varför fan springer det för? Kan jag döda Eman? Men Eman är för snabb för mig. Jag hinner inte fatt Eman. Jävla ståla Eman. Du vill inte dö Eman.
han ska slå ihjäl igen. Oj, du gick inte att slå ihjäl. Run after lille Jon. Lilla Jon ska vi följa efter. Oj, han är en riktig kettler. Klockorv. Han är en äkta klättekletgorv. Ja, jag är också klättekletgorv. Eller bara nästan. Han är bättre klättekletgorv. Han är en av mina gangsterfiender. Han är också gangster. Även fast jag också är gangster så... Jag fiender. För det är ju inte så att alla gangsters är vänner. Oj, jag trodde att du stannade. Nu slår jag ihjäl dig. Bet upp lille John. Där får du för att du gjorde så. Han sprang ifrån. Nu betade jag upp honom. Men, åh! Ja, jag fick diamanter. Jag fick diamanter. Coolt att man får diamanter. Efter så tyckte jag titta lite på andra youtubers bättre än mig. På mig en sån där. Jag ska skaffa såna där usidusikulsprutor. Den här. Djur. Åh, det däck. Nu ska vi försöka skjuta igenom. Det där klarade jag mig. Jag ska testa mina två pickadoller. Man ska faktiskt köra uppdrag för att få... Oj då, det var inte jättebra mot sina bilar, men kanske bra mot att döda personer. Svår att träffa med. Aj! Det där sved verkligen. Aj! Din lilla tjuv. Tjuv! Aj! Varför är alla tjuvar för? Varför är alla i världen World? De borde döpa om det här spelet till World of Gangsters. För att det är verkligen World of Gangsters. Alla i världen är gangsters. Nu ska jag köra på honom. Jag ska köra efter honom och skjuta honom till döds. Jag tror faktiskt att det är lite nyare än Gangster New Orleans. För jag såg det här spelet som beta förut. Jag såg inte Gangster New Orleans som beta. Jag tror att Gangster... Eller... När man tänker efter så... Är faktiskt Gangster New Orleans... eld... nyare. För jag har inte sett... Oj, här har vi limousin. Det är en gangster som sitter i limousin. Nu låtsas vi att jag är terroristbekämpare. Det gick inte att svänga. Nu ska vi faktiskt gå till shoppen och titta om jag har lite vapen som ser coola ut. Inte så dyra. Var planet låter ju kanske trattigt. Det är trattigt. Något coolt här. Jag gillar kulsprutor. Jag hade egentligen kunnat spara till en sån här. Den här kostade ju lite mer än dubbelt mycket bara. Så vi kör lite uppdrag som man kan tjäna mycket pengar på.
Eller diamanter. Nu ska vi göra det här. Det är inte längre Emans uppdrag. Ja, men vi efter... Ja, men... Jag kommer göra en video efter det här som jag... Hon köpte en sosie för det, så vi det rör.